Disco- och induktionshäll ska monteras i bänkskivan. Till det används sticksåg, skruvdragare och silikon. När diskon placeras ut, tänk på att underdelen inte ska vara i vägen för dörrar och blandare. För att komma åt med sticksågen, borra först ett hål i hörnen. Till sågen använd ett blad med beteckningen Clean Cut. Då får du ett fint skär både på ovan- och undersidan. Täta diskon med silikon för att stänga ut det vatten. Fäst den sedan med medföljande clips så blir kanten tät. På induktionshällen så appliceras först en medföljande tätningslist. Sen använder man beslag för att fästa den. De går att justera på djupet för en perfekt passform. Är kontakten en vanlig 220 volt så kan du koppla in den själv. Är det en fast installation som krävs, ja då ska en elektriker koppla in hällen.